Idag lever Peter Harrison ett liv utanför rampljuset och tillbringar gärna tid i London. För Hänt berättar SVT-profilen att han har besökt London i princip varje år i 50 år och planerar ett besök i februari. Men den person som Peter brukar besöka i staden finns inte längre med oss. I november kom beskedet att den folkkära visångaren Sven-Bertil Taube har gått ur tiden efter en lång tids sjukdom. Nu så är ju Sven-Bertil borta. Så vi får väl se om jag kan träffa hans fru, Mikaela, säger Peter till sajten Hänt. De två folkkära profilerna hade en lång vänskap bakom sig. Bland annat medverkande de båda i den allra första säsongen av Stjärnorna på slottet, som sändes 2005. För Peter Harrison förde dödsbeskedet med sig stor tomhet, berättar han för Hänt. Det var ju ingen ung man, det var ju nästan väntat. Men det blir fortfarande tomt i alla fall. Man kan vara förberedd hur mycket som helst, men det är ändå överansträngt tycker jag. Och det är inte bara Peter som sörjer estraddörren Taube. Efter dödsbeskedet välde hyllningar in från hela Kultursverige. Till och med kungen tog till orda. Han hade en ovanlig närvaro i sina framträdanden, vilket bidrog till att han nådde fram till och fann en plats i hjärtat hos många generationer av svenskar. Min familj och jag sänder våra kondolenser till Sven-Bertil Taubes närstående, skrev kungen i ett uttalande. Thank you.
Thank you.